För nu till Anna-Lena, och jag tror vi kanske till och med så en liten glimt tidigare av Boel. Kristina i Stockholm har nämligen nu fått sällskap av en kollega. Boel Nygren är projektledare och redaktör för Internetstiftelsens digitala lektioner. Jag lämnar över till er. Tack så jättemycket, Johanna. Så här i slutet av dagen så har jag tänkt att vi ska prata lite om arbetet som vi gör kring digital kompetens, eller det som Anna-Lena pratade om som digital bildning. Tycker du att digital bildning hade varit ett bättre begrepp? Det tycker jag är ett väldigt bra begrepp, för det säger lite mer om vad digital kompetens är. Att det handlar om bildning i ett ganska stort, brett perspektiv. Många delar och allting måste finnas där. Det räcker inte. Vi har pratat väldigt mycket om det här, liksom att det är mycket fokus på användning i skolan. Men det är ju så mycket mer med digital kompetens. Så digital bildning tror jag kanske skulle säga mer. Alltså det är många som skulle förstå bättre. Mm. Du har ju jobbat med våran tjänst digitala lektioner och verkligen strukturerat upp vårt material. Kan inte du berätta, vad är digitala lektioner? Vad är liksom vår ambition med den tjänsten? Digitala lektioner är en lektionsbank med färdigplanerade lektioner. Cirka 140 är det idag. Indelade i 5 huvudområden. Källkritik, programmering, digitalisering, värdegrund. För det var intressant att Anna-Lena nämnde det. Och teknik. Och teknikhistoria. Teknikhistoria ligger ju där. Ja, precis. Ja. Och den indelningen är ju lite gjord för att det lätt ska gå att använda materialet direkt in i den undervisningen som redan sker i skolorna, så att säga. För det är där jag tror att digitala lektioner har sin styrka. Att tanken är att det ska kunna gå in i det vi redan gör i skolan. Men vi behöver tänka på ett lite nytt sätt. Vi behöver förändra några av de analoga arbetssätten vi har till att koppla på det digitala synsättet och fundera kring vad digitaliseringen betyder för samhället idag och så. När vi tittar på den här samtalet som har pågått här idag på internetdagarna, så har det ju handlat mycket om digitala verktyg. Och började ju med att säga att digital kompetens handlar inte bara om att använda. Hur har vi resonerat kring den digitala bildningen eller digitala kompetensen? Har vi också fokus på att lära sig att hantera ordbehandlingsprogrammet eller en viss app? Eller så. Hur har vi tänkt? Snarare tvärtom skulle jag säga. Att vi har lagt stort fokus på varför och hur digitaliseringen har påverkat samhället. Hur ser det ut? Hur har det sett ut historiskt? Vad behöver eleverna förstå för att kunna möta framtid, en digital framtid? Och hur det här glappet som du pratar om, det är ju där väldigt många av våra frågor i digitala lektioner finns. Och det handlar ju mycket om, jag nämner frågor, för det handlar ju väldigt mycket om att i klassrummet lyfta frågor och ha ett levande samtal med eleverna. Att inte ha de klara svaren, utan att faktiskt våga vända på stenar tillsammans i klassrummet och fundera kring hur digitaliseringen har påverkat samhället. I vilken mån behöver man då digitala verktyg för att kunna använda digitala lektioner? Väldigt sällan skulle jag säga. Programmering, ja, självklart behöver du ha digitala verktyg. Annars väldigt sällan, för mycket av materialet handlar om att just resonera kring värdegrund. Vem är jag på nätet? Hur använder jag mina digitala verktyg på ett vettigt och bra sätt? Hur sparar jag? Eller, alltså, vad är viktig information och hur hanterar jag den? Hur förhåller jag mig till journalsystem idag och Swish, betalvarianter? Johanna nämnde innan det här med att gå till posten, tror jag hon sa. Och det är ju en sån sak som vi inte gör längre kanske med lågstadieelever. Men då kanske vi behöver gå till det digitala postkontoret och fundera kring vad finns där och hur ser det ut och så. Mm. Så den typen av innehåll. Jag tycker också när man tittar på den här dagen och man har lyft de här aspekterna. Vi har ju lyft ganska mycket av det som inte finns med i
digitaliseringen som oftast inte blir huvudfokus i samtalet kring digitalisering. Hur lyfter vi det på digitala lektioner? Hur jobbar vi med kommunikationsfrågor och hur digitaliseringen påverkar vår kommunikation? Eller hur man skapar ett fungerande samtal? Eller hur samtal ser ut online? Finns det sånt material där också? Ja, det materialet finns. Vi jobbar ju väldigt mycket med bilder som finns i alla lektioner också. Möjligheten att liksom utgå ifrån en bild med de små barnen och fundera på vad är det som händer i ett samtal online. Hur förhåller vi oss till att få likes? Vad betyder det? Det kopplar ju tillbaka till det som Sissela pratade om i förmiddags. Hur mår vi bra på nätet? Den typen av frågor finns ju också i lektionsmaterialet. Vår digitala arbetsmiljö. Var sitter vi när vi sitter med vår device? Hur påverkar det vad vi gör och hur vi hanterar den digitala verkligheten. Jag tänker hela tiden att jag ska ställa frågan, finns det någon lektion som du tycker extra mycket om? Och så samtidigt vill jag att du ska svara att det ska vara den lektionen som handlar om källtillit. Så jag vet inte hur jag ska formulera frågan för att du ska svara det. Ja. Ja, jag tycker källtillit är ett väldigt viktigt begrepp och det finns ju flera lektioner som handlar om det. Och det tycker jag definitivt man ska ta upp i väldigt många sammanhang. Men en annan favorit är faktiskt den här, vad hände på internet när du föddes? Inte för att kanske innehållet är så väldigt speciellt, men för att jag tror att det är en del av digitaliseringen och internet som vi behöver ta fasta mer på. Att det här är nutidshistoria. Och för eleverna idag så behöver vi hjälpa dem att se det. Hur fungerade världen innan det var digitalt? Vi pratar ofta om händelse, orsak och verkan i samhällskunskap och så. Det där är roligt, för just den lektionen gjorde jag faktiskt med våra kollegor. Och så frågade jag dem, vad hände på internet när du föddes? Och så sa jag att de var högstadiebarn och att de skulle ta fram de viktigaste händelserna. Och det var någon som tog upp att ICANN, vad det nu var för någonting, hade gjort någonting 2017. Och jag bara, tror ni att en elev på högstadiet skulle tycka att det var den viktigaste internethändelsen? Och då skrattade alla och sa, nej, men det är viktigt för oss. De här lektionerna, de bygger ju på att man ska starta ett samtal eller att man ska lära sig mer om digitaliseringen eller man ska utveckla sin digitala bildning. Hur ska läraren ta sig an det här materialet? Finns det ett facit? Finns det svar på alla frågor? Eller hur ska man jobba med det här? Det är ett väldigt färdigt material skulle jag säga. Det finns inte svar på alla frågor. Det tror jag ingen lärare vill ha heller. För jag tror att det är samtalet som man vill hitta de där svaren tillsammans med sina elever. Men det finns väldigt tydliga instruktioner kring vad syftet med lektionen är. Och saker man kan tänka på och extra material om man själv känner att man behöver läsa på. För det behöver man göra. Det var någon som sa, vi pratade om att det är ett rörligt mål lite det här med digitaliseringen. Så vi skulle inte kunna göra en lektionsbank som är klar. Utan där måste läraren faktiskt själv ta hjälp av sina kollegor kanske och ta hjälp av sina elever. Mm. För att hitta svaren. Det tror jag är jätteviktigt. Vi på stiftelsen jobbar ju med vi jobbar ju med lärarfortbildning också inom ramen för digitala lektioner. Mm. Vi har dels såna här event. Det här är ju en del av en möjlighet till att kompetensutveckla sig i digital kompetens. Men vi har ju också en hel del material som handlar om folkbildning i form av att vi har internetkunskap.se som jag vet att många lektioner pekar på där man kan fördjupa sina kunskaper. Vi har ett fantastiskt museum som heter Internetmuseum där man kan lära sig mycket mer om internets historia. Och vi arbetar med att ta fram ett material för kollegiala samtal som är en ljudserie eller en poddserie som är ett kort samtalsformat där man liksom sätter igång en tankeprocess kring digitaliseringen eller digital kompetens i bemärkelsen digital bildning. Mm. Och det skulle jag säga är det fina med det här med materialet, att det är en helhet och att du kan välja de delar som just du behöver. För det är ju många lärare som känner att nej, det är kanske inte de färdiga lektionsplaneringarna jag är intresserad av, men jag hittar till internetkunskap och vice versa. Mm. Om en lärare nu sitter här och tittar och lyssnar på oss och tänker, men jag skulle vilja testa, vilken är den lägsta, absolut lägsta tröskeln som funkar i alla årskurser? Oj,
Nej, men nu satte du mig lite på pottkanten här. Det var en svår fråga. Nu skulle jag ju sagt den här, vad hände på internet när du föddes? För den tycker jag är väldigt bra. Jag tycker också, det finns en lektion för lågstadiet som handlar om källor och vad en källa är. Där det finns en fantastisk bild som jag tycker att man kan använda under hela, eller, ja, i alla åldrar. Som just tittar på vad är en källa. Och vad är bilden? Det finns olika källor. Ja, det är faktiskt en rent fysisk källa där det ligger en tidning, det ligger en dator, det står en runsten bredvid, det ligger en person som vi kan tänka i en mormor eller mamma eller farmor eller så. Finns det mer? Det finns en klocka, tror jag. Och annat sånt där smått och gott som faktiskt är källor och som vi kanske inte tänker på som källor och som vi också behöver lära oss att förhålla oss källkritiskt till. För vi glömmer lätt det. Att det digitala handlar mycket om att flytta över också. Tankar som vi har haft innan eller frågeställningar som vi har haft innan, men att föra över dem och kanske formulera om dem lite i en digital tid. Jag ser ju inte chatten härifrån, men jag tänker i chatten måste det finnas en fråga som är: men om jag ska hinna göra allt det här, vad ska jag då välja bort? Ingenting skulle jag säga, utan det handlar just om att kanske lyfta in i det du redan gör. Det är ju därför lite grann vi har valt att till exempel göra en lektionsbank med värdegrundslektioner. Därför att du kan lyfta delar av en lektion. Om du inte hinner allt så lyft in delar, lyft in ett par, tre frågeställningar. Eller omformulera de frågor som du redan gör eller använder utifrån det här materialet, med användning av det här materialet. Så vi vill verkligen tipsa om digitala lektioner, för den lyfter just den aspekten utav digital kompetens som Anna-Lena lyfte som någonting som kanske inte skrivs ut lika tydligt i läroplanen. Vi har ju haft läroplanen som utgångspunkt när vi har gjort tjänsten.